Jag ska träffa Karina och Malin som jobbar för Rädda Barnen. Och de jobbar med barn som har blivit sexuellt utnyttjade. Ja, det här är jobbigt. Jag känner det här ämnet är väldigt laddat och väldigt personligt med. Det får inte bli pajigt, det får inte bli på skämt liksom. Så att det bär lite emot att gå in som Christer. Hej, hej! Christer. Malin heter jag. Hej, Karina. Christer. Välkommen. Tack, tack. Vill du ha kaffe? Gärna. Ja. Du har inte varit här förut. Nej, nej. Det har inte varit. Rent konkret, hur hjälper man från er sida? Vårt uppdrag är att vi jobbar med barn som ramlar mellan stolarna. Sådana som inte fångas upp inom barnpsykiatrin eller socialtjänsten eller andra ställen i samhället. Mm. Så det är vårt uppdrag att spana efter de här barnen och ge dem hjälp. Hur går det till? Hur hittar ni de barnen? Det är på olika sätt. Dels så har vi ju kontakter med skolan och sådär. Vi har ju mycket verksamhet på nätet via vår podd och hemsida. Så en del kommer ju den vägen. Mm. Jag har inte riktigt varit helt ärlig mot er. Vi håller på att göra en programserie där vi besöker olika organisationer. Mm. Och jag har ju själv varit utsatt för samma problematik som ni kanske jobbar med. Just det, det var något bekant. Mm, det var det. Det här besöket påminner ju mig om min historia och jag vill ju inte på något sätt gå in och spela någon roll. Så att det kändes skönt att kunna bara säga som det var. Jag känner att det här är lite för viktigt att sitta och spela rollen som Christer. Mm. Vi har pratat mycket om dig och det du har gjort för barnen när du faktiskt kommer ut och även de vuxna barnen som har varit med. Mm. Så enormt viktigt att lyfta på detta tabu och den skammen som det innebär. Mm. Så att ja, enormt. Han har ju verkligen gjort sån skillnad vad gäller sexuella övergrepp. Så det var fint att få säga det till honom också. Tack för ditt viktiga jobb. Du är också en barnrättskämpe. Tack så mycket.